Hej! I den här genomgången så kommer vi in på ett nytt område som också tillhör den diskreta matematiken och det kallas för grafteori. Och när man associerar till grafer så tänker man på koordinatsystem, men den här typen av grafer som vi nu ska prata om, det är någonting helt annat. En graf i det här sammanhanget definieras av en struktur utav hörn som är sammanbundna med kanter. Och här har jag ritat upp ett exempel på en graf. Den här grafen har 5 hörn. Och de där hörnen är sammanbundna utav 7 så kallade kanter. Som vi ser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen finns det en regel om hur man får röra sig i en sån här struktur. Och den säger att det är bara i hörnen som man kan gå från en kant till en annan. Det vill säga, jag går från det hörnet, jag kan inte stanna där vid den kanten, för där finns det inget hörn. Utan jag måste fortsätta till nästa hörn. Så ska jag röra mig i den här strukturen så är det bara mellan hörnen. Och när man rör sig mellan de här hörnen så säger man att man gör promenader. Man gör promenader i grafen och vi ska titta på några olika typer av promenader. Vi har promenader som är slutna och vi har promenader som inte är slutna. Om vi börjar med de ej slutna promenaderna så pratar man om väg. Och en väg har vi när en kant passeras högst en gång. Sen har vi något som kallas för stig. Och då är det så att en kant passeras högst gång och ett hörn passeras också högst en gång. Och när det gäller de slutna promenaderna så har vi det som kallas för krets. Och det är också att en kant passeras högst en gång. Och att den är sluten betyder att man kommer tillbaka till utgångspunkten, till skillnad från icke-sluten. En cykel är sådan att en kant passeras högst en gång och ett hörn passeras högst en gång. Så att de här hänger ihop. Sen har vi ett specialfall som kallas för Eulerkrets, och det är en krets, det vill säga slutet, med villkoret att alla kanter måste passeras. Och det här är ju lite svårt att förstå utan exempel, så vi ska titta på några sådana. Och vi börjar här med den första. Jag har ritat in pilar i figuren. Vi tänker oss att jag startar här. Och så går jag så, så, så och så. Frågan är, har vi en sluten krets? Nej, jag kommer inte tillbaka till startpunkten. Har jag en väg? Ja, för varje kant passeras ju bara en gång. Är det en stig? Nej, därför att här har vi det hörnet som faktiskt passeras 2 gånger. Men en väg är det där. Och vi tar nästa. Här säger vi att jag startar i det hörnet, rör mig så här. Det är en icke-sluten krets. Det är en väg eftersom varje kant passeras bara en gång. Och här har vi även att varje hörn bara passeras en gång. Det betyder att det är en väg och en stig. Sen kommer vi till nästa exempel. Där jag säger att jag startar här och rör mig på det här viset. Jag inser att det är slutet, en sluten sak. Varje kant passeras högst en gång. Alltså är det en krets. Hur är det med hörnen? Ja, då hade vi ju att det här hörnet passeras 2 gånger. Så ingen cykel, men dock en krets. Och vi tittar här på det sista exemplet. Jag rör mig därifrån igen. Ser att varje kant berör jag bara en gång. Och här gäller det även för hörnen. Varje hörn passeras högst en gång. Det är slutet och det här villkoret är uppfyllt. Så vi har en cykel där. Och vi ska sedan resonera lite vidare omkring det här med Eulerkrets.
Och det här har sin utgångspunkt i något som vi kallar för Königsbergs sju broar. Vi backar tillbaka till någon gång på 1700-talet. Invånarna i Königsberg. Här har vi en karta över Königsberg. Lite schematiskt såg det ut så här. Att vi hade en flod med två öar här och så hade vi fast land på båda sidorna. Och de här områdena förbands med sju stycken broar. Så här. Och när invånarna var ute på sin söndagspromenad så försökte man utmana sig själv och se om man kunde gå över alla, ta sig runt här och gå över alla broar bara en gång och ta sig tillbaka till utgångspunkten. Och man kan schematiskt rita upp problemet så här, grafteoretiskt, med våra hörn och kanter. Kanterna behöver inte vara raka. Är det flera kanter som rör sig mellan två hörn så får jag lov att göra så här. Ja, denne man Euler, Leonhard Euler, en matematiker som tog sig an det här problemet, han visade att det här är omöjligt. Och det sägs att det är det här som på något sätt var utgångspunkten till att man satte igång med sån här grafteori. Och genom det här så uppkom också den här så kallade Euler-kretsen. Och det är alltså då en krets med tillägget att varje kant ska passeras exakt en gång. Inte högst en gång som vi hade rent allmänt när vi pratade om en krets, utan exakt en gång. Och han, Euler här som sa att kom fram till att det här inte går, han konstaterade att den här grafen, den måste vara sammanhängande. Och att från varje hörn måste det utgå ett jämnt antal kanter för att det här ska vara möjligt. Tittar vi då tillbaka på den här så ser vi att här har vi, från den punkten har vi 1, 2, 3, 4, 5 kanter, inte ett jämnt antal. Här har vi tre kanter, där har vi tre kanter och där har vi tre kanter som utgår från det hörnet. Alltså för att det ska kunna gå så måste det vara ett jämnt antal kanter till varje hörn. Och det här var de grundbegrepp som vi stötte på i det här avsnittet. Så nu handlar det om att försöka träna på att klassificera sådana här grafer och att kunna beskriva dem med de här olika orden.